I detta avsnitt börjar vi med att bekanta oss med andungens huvudsakliga delar. Dessa är kölplankan, båtens ryggrad. I kölplankans ändar finns för- och akterstäv. Bottenstockarna skapar stadga och utgör infästning för kölens bultar. Skrovsidorna består av plank och kallas bordläggning. Bordläggningen fästs i spanten. Längst upp på spantens insida finns spalkvägaren där däcksbalkarna fogas in. Ovanpå däcksbalkarna ligger däcket. Vår andunge kommer att få ett plywooddäck med konade ribbor av Oregon Pine. Sittbrunnens sidor kallas för karvlar. Under kölplankan sitter kölen som består av ett paket med dödträ, själva järnkölen samt rodret. Nu har vi ju tagit ut alla mallar. Spantningen är ju klar. Så när vi har tagit ut mallarna innan vi gör det så måste vi stadga upp båten så att alla mått håller sig inom ramen och regeln. Så det är det vi har gjort här. Sedan har vi slipat och värmt in i slipningen olja i insida fribord för att kunna få en bra grund för impregnering och ytbehandling. Och efter det så har vi satt dit balkväggen, det är den här. Och det vi ska hålla på att fälla in nu och montera är däcksbalkar och karven. Så att alla uttag är grovt gjorda för alla däcksbalkar, så nu ska man passa in alla. Det är 29 stycken, varav ett dussin är så kallade kortbalkar som sitter runt sittbrunnen. Och det är de som möter karven. Så det ska vi passa på att lägga in nu. Så här har vi då däcksbalk nummer 11 som har kommit ifrån fräsen. Så i princip så ger vi såna här block till fräsen, eller snarare vi lägger det på fräsbordet. De positioneras efter bästa fiberriktning på plankan och sen så fräser de ut. Så då kommer de ut så här. Så det enda vi behöver göra då är att slänga ner med hyveln, putsa kanterna och sen är det bara att passa in dem. Så vi hyvlar ner den här och ser hur det går. De här har vi ju passat in och slipat. Men det är bara för att man ska få en förståelse för hur många däcksbalkar det är. De sitter ju väldigt tätt. Här sitter de med ungefär 22 cm mellanrum och där bak sitter de med, jag tror det är 180 eller 190 mm mellanrum. Så det är 220, 190. Eftersom allting här är ritat och uppmätt i datorn så är de här såklart frästa i roboten också. Men det är inte bara det att man ger en planka till fräsen utan vi är tvungna att rikthyvla, planhyvla och ta ut ämnet. Lägger det på fräsbordet och sen så fräser roboten ut den här i perfekt balkkurva. Det vill säga kurvan som går så här. Och längd och form här i ändarna.
den här däcksbalksbukten som man kallar den är inte konstant. Många tror att det är en enkel radie som går över, men det är en speciell ekvation som man använder för att få ut däcksbalksbukten, som har att göra med båtens längsgående språng och kurvan som är mellan de två olika sidorna på båten, eller de olika friborden. Så när den här kommer så får jag den, och sen så passar jag till ändarna, har gjort uttagen, så tar man den och försöker hitta rätt positionering och sätter ner dem. Som sagt, det är ju 29 balkar i hela båten. Varje sånt här litet uttag tar ungefär 10 minuter att göra, räknade jag ut. Så att det är ju 30 stycken uttag. Även på sån här liten båt. Så det är en hel del. Så när vi använder det här så har vi ju, måste man hela tiden förhålla sig till mittlinjen. Så den är märkt ut analogt så att säga. Och sen får man sätta fast den, och sen så, för att få allt helt korrekt, så lodar man ner till kölplankan där. De riktiga centrummarkeringar finns. Man kan använda sig av laser eller vanligt snöre. Fördelen med just ståltråd är att den är lite styvare, så man kan hänga ett lod på den. Har du laser så funkar ju det, men då kommer det alltid en massa däcksbalkar i vägen. Så att, gammal, hedlig metod som vi tycker funkar väldigt bra. I alla fall jag. När vi har passat in alla däcksbalkar kommer vi ta bort dem igen. För att lättare kunna ytbehandla skrovet. Då. Det blir lättare när man kan ta loss alla de här. Då kan man stryka dem och få dem noggrant ytbehandlade på bänken. Sen kan man demontera dit dem. Och sen ovanpå de här så kommer först efter regeln ett lager plywood. Man kan även lägga plankor eller duka. Men sista båtarna har man alltid lagt plywood för att det är styvare. Så först kommer plywood som förlager, som då kommer limmas i både balkar, balkvägare och bordläggning, så båten kommer bli riktigt styv och hålla bättre för segling. De är nog olika. Så. Det här då är den så kallade karven. Karven är, man kan säga, ramen för själva sittbrunnen som vi har mätt ut här på balkarna. Så den ligger där, så det är en på vardera sida. Och under det här så kommer sen själva däcksbalken. Då ska vi ha rätt lilla däcksbalk som ligger där. Och sen kommer de här däcksbalkarna, de kortbalkarna som är, komma där och fällas in. Så att allt det här kommer fällas in i olika typer av sammanfogningar för att senare monteras. Nu står vi längst bak på den här båten. Det kan vara svårt att se för att nu är spets i båda ändar, men det är så kallad en spetsgattad båt. En båt har ju väldigt många delar. De vi kan se och peka på nu, så har vi ju här i akten, så har vi ju i det här fallet ytterstäven. Vi har innerstäven. De två lamelllimmade delarna i själva resningen, som var det första vi satte ihop. Om man tittar här uppe så har vi stävkraften. Akterstäven som vi ser här på insidan sträcker sig här uppifrån, går ner, hit ner och möter då det man kallar kölplankan. Monterade i kölplankan har man också bottenstockarna. De här bottenstockarna monteras med en genomgående resningsbult som sitter ut genom kölplankan, ytterstäven, och så bultar man ihop den. Längre fram så ser vi att det är exakt samma sak. Det bara fortsätter, det är bottenstockar. Sen har vi spanten som vi basade förut. När vi kommer framåt här så har vi ju själva karven. Karven ligger uppe på det som vi kallar däcksbalkar. Däcksbalkarna i sin tur fäster i balkvägen som är fäst i spanten. Så att allt det här är ju en ganska
Det är en väldigt stark konstruktion med många infästningar, så man måste ha koll på i vilken ordning man sätter allting. Längre fram, om vi går hit, så kan vi se de så kallade mastspanten eller även ringspanten som går ner här med sammanbindande bottenstockar ovanpå. Ovanpå de här så kommer ett par förstärkta lamelllimmade balkar där själva masten kommer stå. Och den här balken som kommer limmas ihop kommer alltså göra att skrovet tar upp lasten från själva masten. Senare har vi bara balkar hela vägen fram till förstäven. Andungen kom till Sverige i mitten av 50-talet och fick snart ett starkt fäste i Långedrag i Göteborg. Här besöker vi Göran Winberg, ägare till nummer 27 och nummer 60, som vi kunnat följa genom ett unikt bildmaterial, filmat av honom själv och hans far Bertil. Göran var en av Långedrags andungepionjärer. De gjorde båten populär med flitigt kappseglande och äventyrliga långturer. Det började här i Gamla hamnen ihop med Karl-Axel Eriksson, även kallad Sasse, som bor där. Våra första färder på havet, det var när vi spikade ihop flottar utav trävirke som kom indrivandes och använde spik som Karl-Axels pappa hade dragit ur gamla brädor och lagt i ett tvättfat, kroka. Så vi fick alltså börja med att lära oss att räta spik och sen spikade vi ihop flotte. Och då hade vi det och paddlade runt här i hamnen. Så då gjorde vi en upptäckt och konstaterade att om vi byter ut träet emot kork som vi hittade på Västerbergets kust där och la det i lådor, så kunde vi flyta mycket, mycket bättre och vi hade roligt här. Karl-Axels båt, eller pappas eka, ville vi ju utveckla, så vi satte en fock och sen satte vi ett peke och hade en jagare också. Vilket innebar att det var rodret i lä, för den var ju fallgirig. Och rakt ut här så kom det en skuta inifrån hamnen och skulle ut och den bara tuffade på. Och rodret var i lä, vi kunde inte lova. Och det var ingen som kom på att man kunde falla av akterut, så det var in i skutan. Och sen så stussade vi några gånger och jag kommer än ihåg hur skeppan kom och skrek på oss. Men vi lärde ju oss det här med lateralplan och alla möjliga grejer. Den hårda vägen. Nästa steg var ju att jag gjorde lumpen och då såg jag en C-låda, en kanot.
uppe i Stockholm och köpte den och gjorde ett år på GKF, Göteborgs kanotförening, innan Pelle riktigt kom igång med det här med andungar. Så inträffade då detta att jag får en andunge. Nummer 27. Den levereras hit. Och jag gör färdig ytbehandling och allting sånt. Den sjösätts på den här vagnen. Och jag kommer ihåg när jag hoppar ombord ifrån den där bryggan där bakom. Det var då det. Idag hoppar jag inte. Sen så var vi ett antal som seglade andung. Och de låg ju här, de låg i GKSS och runt om. Vi kappseglade tisdag på LSS, torsdag på GKSS, lördag och söndag på något av segelsällskapen. Antingen på Arendal eller längre söderut. Mycket kappsegling som sagt var och mycket långsegling. Ja, det är andungen när den kom och levererades i sin vagga. Och när jag gjorde den färdig när det gäller ytbehandling och allt sådant. Ja, men det är roligt att komma upp hit nu, för att nu är båten faktiskt helt klar i skrovet och det första lagret utav däcket ligger där. Så här ser vi plywood-däcket som ligger på båten uppe på alla träbalkar som ligger under. Vi har skruvat fast dem alla med en rostfri träskruv ner i balkarna. Så att det här däcket sitter verkligen fast. Andreas här, han håller på och mäter in nu, för nu gäller det att nu har vi byggt konstruktionen, men nu gäller det att visuellt göra det här till en vacker båt. Alltså att få däcksribborna att bli riktigt snygga och bra linjer. Då krävs det att vi hittar nolllinjen, centrum på båten. Vi hittar bredden på skarndäcken. Det är det vi har försökt att tejpa oss in här med en blå linje. Så har vi ritat skarndäcken här på sidan. Och skarndäcken, det är ju den mahogny frisen som kommer komma här ute. Sen på det här däcket så kommer vi lägga ett helt pine-däck med ljus träslag och svarta nåt. Det kommer bli otroligt snyggt. Vi har även fått ut formen för sittbrunnen här. Så man ser precis hur båten kommer bli. Det kommer sticka upp ungefär 12 cm mahogny här som sittbrunn som dippar neråt bakåt till ungefär 6 cm. Det där är inga exakta siffror. Det är ganska tillåtande i regeln att ha olika höjder. Så att det här kommer vi att justera sen vad vi tycker är snyggt. I mitten på båten här så har vi satt upp det som vi kallar för bridge-däck. Det är alltså bron mellan sittbrunn här. Bridge-däcket här slavar storskotstravaren. Skotet till storskotet går här. Vi har även ett litet pilothål i dagsläget för rokulten som kommer gå fram här. Här sitter man och seglar och styr. Här bak har vi den andra sittbrunnen. Man kan kalla den för svärmorssittbrunn som det heter eller svärmorsbrunn som det heter på bilspråk. Eller så har man sin gast som sitter och skotar storseglet där. Så nu börjar det komma båt och Andreas håller på och mäter och mäter och mäter. Det är ett stort mätande när man är klar. Det är någon millimeter hit, någon millimeter dit. Problemet är att ögat ser alla fel och alla misstag man gör. Så att ögat är mycket noggrannare än skjutmått och stållinjal. Så att den kurva som blir 0,5 till 1 millimeter fel, den kommer ögat att se. Vi har varit inne och tittat nu på andungen där inne och den är ju färdig på insidan och den har fått sitt plywood-däck. Och vi ska komma vidare med däcksribben. Tidigare när båtarna byggdes på 40, 50, 60-talet då la man oftast granribb, massiva. Och över det så spände man en duk som man antingen linoljade dit eller la dit med spännlack. Och så målade man. Det skulle vara ganska enkla båtar, relativt billiga att bygga. Idag när man bygger en andunge så lägger man ofta en plywood och så lägger man ribbdäck uppe på med svarta nåt emellan. De flesta har lagt teakdäck under årens lopp, obehandlade.
Vi här på Stockholms Båtsnickeri gillar mer pinedäck. Och det finns en annan andunge som Mats Blomberg har som har pinedäck. Sen tror jag faktiskt att det inte finns någon. Så att dunet som den heter här inne kommer få ett plywood-däck. Och jag har med en liten bit här. Den består av en 7 mm tjock marinplywood. Som vi ytbehandlar undersidan då, som syns mot balkarna med först 2 lager epoxy och sen 4 lager 2-komponentsfärg. Det är lite som att bygga ett badrum när man jobbar med plywood. Man ska inte få någon fuktinträngning utan det måste vara helt igenstängt från vatteninträngning. Ovanpå däcket så kommer vi sen att lägga pine rib. Det här är en standard pine ribba som vi har tillverkat i snickeriet med sin fina ådring som pine har. Och ett svart epoxynåt som redan är tillverkat på ribben innan man sätter dit det. Det här gör att det går relativt fort att lägga däcket. Vad som inte går relativt fort och som vi kommer få gnugga oss i huvudet för, det är att det här ska bli ett konat ribbdäck. Det är alltså inte samma bredd på ribban från för till akter, utan den är som bredast på mitten och går och smalnar av utåt ändarna, lite som en solfjäder. Det är ett typiskt sätt som man höll på med här i Stockholm på sådana varv som Plyms varv och Sjölins varv. Det är en specialitet som de fina anrika varven haft och vi hakar gärna på den trenden. Jag tror att det kommer att se enkelt men exklusivt ut. Båten är en enkel båt och vi vill inte lulla till den för mycket med för komplicerade former. Utan det ska vara enkelt men dock exklusivt. Då blir det ett konat pinedäck på den här. Dagsbalken där. Om vi ritar upp det där ungefär det. Lite mer svung där i det hela. Men det kan vi göra i Ska vi rita bara för att det, så vi får se att det ser bra ut? Nej. Upp lite där. Perfekt. Stållinjal mot tumstock. .266. Det är ju perfekt. Vad står det här då? 451. Stämmer ganska. Så, kul. Så den här mätningen vi gör nu, Andreas, det är ju för att hitta att båten är liksidig och att vi har sittbrunnen i mitten och det skiljer på 2 mm, de kommer vi justera in. Men sen så kommer vi även att rita in de konade ribben som följer sittbrunnen här sen. Så att man ser hur kurvaturen på ribben kommer att te sig i verkligheten. Det kommer vi göra med ett långt ris som då är 8 meter långt. Hur lång är båten, Andreas? 7 och någonting. Ja, vi glömmer alltid hur lång den är. Så de nollor du hugger in nu då, det är de vi ska ha. Nu är du nöjd. Nu är jag nöjd. Bra. Okay. Det tror jag inte. Så vi här är det smalaste stället. Ja, men vi sätter den på 43 där. Ja. Nej, men då sätter vi den här på 43 då, som vi ska ha ribban sen när det blir färdigt. Jag böjer in här först. Och så ska vi ha lite svung i den sådär, va? Det är så snyggt när man ser hur ribban åker ut här. Det blir precis rätt. Är det för mycket? Det är lite mycket. Släpp lite. Där. Så. Det här är ett konat ribbdäck. Det följer lite som en solfjäder på båten. Och de kommer inte vara jämnbreda som den här ribban. Utan bredden kommer vara 43 mm på mitten. Det mätte vi in tidigare.
Och fram här kan jag tänka mig att de uppnår ungefär 32 mm. Det ska vara lika breda ribbor tvärs över på varje balk. Ren matematik. Vart går den ut? Den går ut där, precis 1 centimeter ifrån. Näst sista mallen. Ja. Så att här kommer det ligga sedan ett supersnyggt pine-ribbdäck med lackat, den tjusiga pinen, finådrig med svarta skarpa nåt. Det kommer bli kanon. Enkelt och exklusivt. Innan vi la på däcket, när plywood-däcket, så passade vi på att ytbehandla hela båten invändigt. Ni såg ju till och med den röda körrumsfärgen. Vi har slipat fint med 180 papper på mahognybordläggningen. Oljat med en grundolja som oxiderar, som härdar. Den är raffinerad, så att när man har fört på den med värme, vi lägger den på den med 130 graders värme, så går den in i cellstrukturen och sen härdar den och står still där inne i väggen. Uppe på det här sen har vi lagt 8 lager klippersida. Det är en polyuretanprodukt som är en komponent med väldigt högt UV-skydd, vilket innebär att solen kommer inte slita så mycket på den. Och dels också slitage, att man kanske går lite på ytan eller kravlar om man ska in i förpiken, eller förpiken heter det kanske, men under fördäck. Så att det är en väldigt tålig finish har vi lagt på. Sen har vi målat även med röd kölrumsfärg. Och där har vi faktiskt valt att bryta själv fram en kulör, för vi tycker att allt annat är för rött och så. Men för att få lite klassisk kölrumsfärg på det hela. Ja, balkarna har vi lackat innan vi monterade dem. Vi har lackat dem i ett lacktält där vi drog på värmen lite, höjde upp temperaturen till 30 grader så att det härdar lite fortare. Alla balkar är lackade 6 gånger innan de är monterade. Några balkar lackas på plats också. Så att tanken är att nu bygger vi bara på utsidan av båten.